Amir Mardasi. Ja. Folk undrar vad fan jag dyker upp ifrån, som att jag börjar med skiten typ igår. Nej, så jävla fel, låt mig berätta om vem fan jag är. Mardasi första klass, yes, jag lovar er. Har gjort denna skiten sen mina barns ben. 15 bast, kepsen bak, Ayo Blues Kendrick. Gjorde min vardag, jag var helt knas, helt fast i hiphop-skiten. Jag bara satte, dunka huvudet i beatet. Jag bara satte, försökte skriva ner mitt skit, men jag bara satte. Fett nyfiken på weedet. Knastiden, helt förvriden, helt förvirrad av Azzy och spriten. Jag fuckar upp skolan och fotbollsskiten. Ingens fel, jag var ung och vilsen. Mamma lika så, hon jobbar hela tiden. Ensam med 2 jobbiga ungar. Hej mamma, tro aldrig att du kuggar. Nej, säg vilken kvinna, min gudinna. Gud räknar dina tårar som fått rinna utav mig och utav min lillebror. På tal om allting, jag var en sämst storebror. Men du blev en man ändå. Jag älskar dig mer än vad du någonsin förstår. Men det är lugnt, ju mer åren går, desto äldre vi blir och desto mer vi förstår. Kommer till underfund att vi haft det svårt, flippat, fuckat ut, haft våra galna bråk. Men hej, dags att säga förlåt. Dags för mig att faktiskt säga vad som först igår. I mitt huvud, i mitt hjärta har känt smärta. Önskar Benny hade lika stort jävla hjärta som du. Bror jag säger det nu, bror jag säger det nu.